Sen Donald Trump svors in till president så har många republikanska kongressledamöters politiska möten dragit en stor publik som till stor del bestått av missnöjda meningsmotståndare som varit på plats för att protestera. Och I en intervju med Fox Friends säger Donald Trump att han tror att den förra presidenten Barack Obama ligger bakom protesterna. Trump säger att det är troligt eftersom Obamas folk definitivt ligger bakom det. Och under natten mot onsdag så kommer den amerikanska presidenten att hålla ett tal inför den amerikanska kongressen. I talet väntas Trump bland annat ta upp hur han planerar att ersätta sjukförsäkringssystemet Obamacare. We're going to repeal and replace Obamacare. Något som var ett av hans största vallöften. Och i sin första budget har han också gjort stora satsningar på militären som han säger kommer att bli den bästa militären USA någonsin haft när han är klar. Men nattens tal sker i ett väldigt pressat läge då opinionssiffror visar att Donald Trump har det lägsta förtroendet någonsin bland nytillträdda presidenter i modern tid.